Välkomna till den nya Tre Kronor. Ni undrar säkert om det kommer att bli annorlunda här nu. Men ni kan vara lugna. Det kommer att se ut som den gamla Tre Kronor. Förutom att René inte tar era pengar. Utan att jag gör det istället. Men idag är allt som står framme gratis. Och jag hoppas att ni får en trevlig kväll. Och varmt välkomna. Yeah! Välkommen. Tack. Kan du hjälpa mig bära upp tårtorna? Visst, jag kommer strax. Vad menar du? Att det hade kunnat vara du och jag som gifte oss istället. Tänker du aldrig? Hej! Hej! Välkomna! Tack så bra! Det finns smart kvar. Varsågod! Trevligt, tack! Du, jag ska bara gå och hälsa på honom när jag känner dig bakom.